Kicker gillar korten. Vem var det som fick den? Jag vet inte om han använder handen eller om han använder kroppen.
Man.
Förbannad. Sekunder efter. Tappa luften. Som Peter, de där brukar han sätta. Axel har ju inte spelat match på flera månader. Så att han har varit borta från fotbollen flera veckor. Men det där ska han ju sätta någon gång. Ja, absolut. Höger! Bravo! Höger!
inte rampen. Jag såg inte vad som hände. Nej, okej. Okay. Det ser inget bra ut idag. Ligger kvar så där länge. Vad fan lust? Åh jävlar. Vad är det? Stukan för den? Han låg inte och höll sig heller. Nej. Så kanske vi gjorde vila både skallen och benet. Kör över den då. Kom igen nu, Axel! Jaga! Jag hör den igen. Snabbt du grabbar! Helio, fort nu, kom igen! Sitta, palle pronto Bukari, palle pronto! Kom igen, Nora! Kom igen, du pressa! Jag ska inte.
Yeah.
Första situationen eller någonting. Det kan inte ha varit hans på Emil där, va? Det måste jag vara det. Det varit där ute. Det är lite farligt läge. Vänster! Bravo! Bravo!
inte till en hörna i alla fall, det är bra. Innebörja. Yeah. Fattar du deras taktik? Att stå på målvakten och springa ut och försöka nicka in en mål. Hur ska de göra? De har inte lärt sig från fotbollsspelen, de var ju exemplariska. De ställde upp på ett helt led, det tycker jag var rätt rätt. Ja, det är bra. Nej. Jag kan ha på rött för någonting. Han har tur. Den är en central situation. Ja, precis. Det går för långsamt. Alldeles för långsamt. Här ska uppspelet komma. Där ja. Nu då. Yes. Ja. Yes. Jag fick stött på honom. Äntligen. Hur lång tid är det kvar nu? Det är 3-2 nu. Håll igen nu då. Nej.
De blåste när matchen var slut. Han är på fel sida. Till försöka nu. Ja, jag vet. Kom igen nu. 17 år gamla liksom. Vad händer nu då? Ja, det har jag ingen aning. Vi får se på videon. Kom igen nu IFK! Helvete också.
Axel är höger fot, men han tränar mycket på vänster, det gör han. Jag tjatar som fan på honom. Men det är ändå i matchen... Jag blir galen, nu ska vi bara träna vänster. Precis, jag skulle inte få skjuta med någon, bara med vänster på träning. Ja, exakt. Vi har det vila! Vi har det vila! Kom igen, nu är vi inga kläder! Hela vägen! Kom igen, kom igen! Kom igen. Kom igen nu då. Tappa inte markeringen nu då. Nej. Jag förstår att de blir frustrerade när de förlorar dem först på bollen när de förlorar dem. Backa! Okej, vi vill ha dig där.